Ja, och nu ska vi tala om EUs nya taxonomi med kanske lite extra fokus på hur fastighetsbranschen påverkas. Jag säger välkommen till Karin Karlsbro, liberal Europaparlamentariker. Hej Karin, jag vet att du har lite bråttom. Du ska iväg till en omröstning. Vi ska fatta oss ganska kort. Men om du skulle... Nu ska vi se. Du hör mig? Karin? Det verkar vara lite problem med tekniken här. Vi ska se om Karin Karlsbro är med oss på länk. Nu verkar Karin vara med. Välkommen Karin. Skulle du kunna berätta lite kort om grundtanken bakom taxonomin? Taxonomin har ju sin grund i att EU har bestämt sig för att ta ett globalt ledarskap i klimat- och miljöarbetet. EU är ju, brukar jag säga, världens mäktigaste miljöorganisation, största ekonomi och handelspartner, så det EU gör spelar stor roll. Vad skulle du säga taxonomin ska ju träda i kraft 1 januari. Förlåt, säg du. Det är ju bakgrunden till att man behöver en taxonomi som är en slags systematisering av vad som egentligen är hållbart. Så att jag skulle säga att det är liksom ett sätt att systematisera och kvalitetssäkra klimat- och miljöarbetet, framförallt i finanssektorn. Det har ju varit en del diskussioner om det här. Svenska regeringen har varit pådrivande för att trycka till taxonomins regler i rätt riktning så att säga. 1 januari 2022 så ska de träda i kraft. Hur går tongångarna över EU? Det här har varit en av de frågor som jag tror har väckt störst engagemang i medlemsländerna och inte minst Sverige, precis som du säger. Den 21 april så kom ju det färdiga förslaget här som gäller den delen av taxonomin vi pratar om nu. Och om jag minns rätt så var det 46 000 ändringsförslag som kom in till kommissionen. Och det är ju bra, för det visar ju att medlemsländer, organisationer, olika aktörer är delaktiga och ser till att kvalitetssäkra ett sånt här stort och viktigt arbete. Och det här är ju ett jättesvårt dilemma att försöka göra ett regelverk som passar alla länder när förutsättningarna ser ganska olika ut, men där man ändå behöver gemensamma rättesnören. Precis, för där är också en fråga att det finns väldigt, man har kommit olika långt och man anser liksom att vad är hållbart och inte så att säga. Hur hanterar man detta? Det här är ju såklart det som taxonomin går ut på, att hitta ett gemensamt system. Men vad har varit de största svårigheterna så att säga för att jämka i det här arbetet? Det finns ju traditionella svårigheter när det gäller synen på olika energislag, skulle jag säga. Och om man ser från ett svenskt perspektiv så kan ju vi kan vara stolta över flera saker. Dels så har vi en elproduktion som är, vi brukar säga, nästintill koldioxidfri. Sen har vi en väldigt, om man får säga så, en väldigt framgångsrik fastighetsbransch när det gäller hållbarhet, som har kommit väldigt mycket längre än på många andra håll i Europa. Och det får ju inte vara så att man på något sätt äventyrar de framgångar som vi har gjort på de områden där vi i Sverige har kommit långt. Sen finns det såklart andra länder som har kommit längre på andra områden. Men när det gäller vår elproduktion så tycker jag att det förslag som sen kom, det har varit ett steg i rätt riktning. Och sen vet jag också att fastighetsägarnas synpunkter har ju hörsammats. Men jag skulle vilja säga att det här är ju, även om det här antas, så är ju ingenting skrivet i sten för alltid. Så jag skulle ändå säga att det som är viktigt att tänka på framöver, det är att fortsätta att ta som bransch eller som företrädare för en olika intressen, om det så är fastighetsägare, miljöorganisationer, företrädare för energibolag eller vad det nu kan vara, politiska partier, att fortsätta att debattera och se till att bidra till att kvalitetssäkra så att det här blir något bra i slutändan. För vi lever ju i en global ekonomi och
just när det gäller investeringar och finansmarknaden så är det ju väldigt lätt att det blir en greenwash. Man investerar och man köper, som om man spar till exempel, så köper man aktier som man tror är hållbara, och så kanske det visar sig att det inte är det. Så vill vi ju inte ha det. Så att det gäller ändå att få ihop det här så att det både för individer, företag och samhälle blir bra och effektivt i slutändan. Mm. Avslutningsvis då, för just fastighetsbranschen som du varit inne på lite. Vad blir de stora skillnaderna i och med detta? Nej, men jag skulle säga att det blir en systematik att förhålla sig till. Där man får en europeisk systematik. Och, men det är viktigt att man inte, inför den skulle inte upphör med att utveckla liksom det svenska synsättet då, hur man har mätt och jobbat med hållbarhetsfrågor hittills, utan fortsätta att föra in det. För att i Sverige har man på många områden, behöver inte alltid vara bäst, men man har kommit väldigt långt, och jag vet att nu kommer att arbeta väldigt konstruktivt med det, och det är jätteviktigt att fortsätta med, för att taxonomin kommer ju liksom att handla om energifrågor, men så kommer det att komma på andra områden också framöver. Så att jag tror vi får vänja oss vid att den här kvalitetssäkringen av klimat- och miljöpolitiken kommer att bli mer av på både europeisk och global nivå framöver. Mm. Avslutningsvis då, vad är nästa steg nu? Ja, men nästa steg är ju att det här ska systematiseras på olika områden. Så går man in i delegerade akter, som det kallas på EU-språk. Men jag skulle säga att nästa steg är ju att det ska implementeras och sen ska det utvärderas. Och jag tror att det här är verkligen ett av de områden som jag skulle peka ut som ett av de områden att vara väldigt proaktiv på. Att följa upp och verkligen se vilka effekter och vilken betydelse det har för varje bransch. För att om det inte fungerar så väl, så är det ju också viktigt att tidigt påpeka brister så man kan göra det bättre. Så att jag skulle säga att det är viktigt att inte tro att ja, men nu är det beslutat, så nu kan man luta sig tillbaka eller man kan vara missnöjd eller vad man nu är, utan snarare det är nu arbetet börjar, och fortsätta vara konstruktiv. Stort tack, Karin Karlsbro, för att du var med oss från Europaparlamentet. Tack så mycket. Och vi ska nu fortsätta titta lite närmare på hur taxonomin påverkar fastighetsbranschen. Hur kommer EUs nya taxonomi påverka fastighetsbranschen? Spännande fråga. Jag tror att fastighetsbranschen är ju en av de branscher som har störst påverkan på klimatet och stora klimatutsläpp. Så att det är klart att det är en bransch som är under omvandling, och taxonomin kommer att påverka i viss del, det tror jag absolut. Viktigt för oss, eller viktigt att ha i beaktande, det är att taxonomin handlar egentligen inte om att vara så grön som möjligt just nu, utan det handlar om att man ska ha de affärsverksamheter och en affärsmodell som om 10, 20, 30 år gör att vi kan leva liksom med det klimatet, och man inte påverkar klimatet så mycket som möjligt. Så att över tid kommer det att påverka, det tror jag. Och förhoppningsvis då se till att fler bolag blir bättre på att hantera klimatriskerna. Hur kommer taxonomin att påverka värderingen av ett bolag? Det tror jag är en fråga för lite mer medel till långsikt. Initialt tror jag inte att det kommer att påverka. Det vi har sett hittills, det är ju att det är få bolag som har hög taxonomi aligned verksamhet. Men de som vi kan påvisa mer, de kommer, tror jag absolut, att komma att vara mer intresserade eller mer intressanta för investerare. Så att aktien kommer nog vara mer intressant. Sen om det påverkar värderingen på bolaget, ja, det återstår att se. Men, ja, tiden får utvisa, tror jag. Hur tror du att ni kommer använda taxonomin i vardagen? Det kommer väl vi att växa in i, tror jag. Det är fortfarande jättenytt. Och det återstår flera delar att utveckla kring cirkulär till exempel, och vatten och så vidare. Så att
Vi tar med oss det in i bolagsanalyserna. Sen får vi väl se lite grann, beroende på sektor och beroende på hur bolag förhåller sig till det, så kommer det att väga mer eller mindre, tror jag, i en bolagsanalys. Men del av en analys kommer det vara, absolut. Osäkert hur tungvikt det kommer att ha. Taxonomin är ju en del av hur man kan titta på ett bolag. Det handlar ju också sen om i regleringen att bolag ska inte göra någon negativ påverkan på andra mål. Och man måste också leva upp till vissa minimikrav kring inte minst sociala frågor. Så att jag tror att det här är viktigt att bolagen tar det i beaktande. Så att man inte bara fokuserar på det gröna och det som kan man bedöma som positivt. Utan man faktiskt ser över hela verksamheten. Hur behandlar man sin personal? Hur jobbar man med korruption? Och så vidare. De parametrarna kommer väga in precis lika mycket i en analys. Vad är nästa steg med arbetet med taxonomin? Vad är status just nu? Status är att vi har en taxonomi. Från 21 april så antog EU-kommissionen detaljerna, det vill säga de tekniska screeningkriterierna för taxonomin. Och det betyder att nu har rådet och parlamentet 4 + 2 månader på sig att antingen anta eller avkasta taxonomin. Men i och med att det här har varit en politisk förhandling och är en överenskommelse, så är det ganska troligt att det här antas. Och det är med röstning med majoritet och respektive kvalificerad majoritet. Så att det som också händer nu är att vi väntar på ett nästa steg som kommer i det som kallas för junipaketet. Då kommissionen väntas anta hur bolag och finansmarknadsaktörer, hur de ska redovisa enligt taxonomin. Och nu släppte kommissionen den draften, då förslaget för konsultation här i förra veckan, i fredags. Men den ska då antas i sin slutgiltiga form i juni. Och då vet vi hur vi ska redovisa för 2021 års verksamhetsår. För de första 2 målen och sen för de resterande 4 målen, det vill säga hela taxonomin, för 2022 års verksamhetsår. Så att det är det som ligger framåt. Och nu har vi äntligen en taxonomi. En fördel som lyfts fram med taxonomin är att man kommer kunna jämföra bolag med varandra. Vad tror du att det kommer innebära för hållbara investeringar? Ja, jag tror först och främst att grönt och hållbart kommer få ett ökat förtroende. I och med att nu har man en definition och som man kan jämföra och som är tydlig. Så att jag tror 3 saker, varav det första är ett ökat förtroende, så att ett ökat intresse i stort. Och det tror jag leder till ett skifte i kapitalflödena mot grönt och hållbart. Och då eventuellt bort från det som antingen är oklassificerat eller där det skulle kunna innebära en högre risk för det som kallas för strandade tillgångar. Och sen så för det tredje så tror jag också att det här kommer få konsekvensen ett större och tydligare konsumentmakt. Taxonomin är ju i praktiken ett verktyg för ett transparensverktyg. Så att det här ger ju konsumenter som vill vara gröna och hållbara och vill investera antingen pensionspengar eller privat sparande eller vad man nu har som vill vara hållbara, så kan man göra det betydligt lättare. Därför att vi har ju tidigare diskuterat flygskam väldigt länge. Men det har blivit en smula endimensionellt. Och nu har vi alltså ett fantastiskt verktyg för hur man kan styra sitt kapital i linje med Parisavtalet. Och det tror jag många kommer utnyttja. Hur kommer fastighetsbranschen att påverkas? Ja, fastighetsbranschen är ju en av de sektorer som omfattas av taxonomin. Så att det här är ju en jättebra möjlighet att kunna visa hur man signifikant kan bidra till miljömålen och då i förlängningen Parisavtalet. Med fördel så kan man titta på taxonomin från 21 april 2021. Gå in och slå upp fastighetsavsnittet
Och sen så titta på vilka ekonomiska aktiviteter som finns där. Och sen försöka utreda då hur man ligger till mot dem, hur väl man uppfyller dem i procent av sin capex, opex och turnover. Och sen så också fundera på hur man på sikt kan tänkas öka den procenten som man uppfyller taxonomin, som då i förlängningen i Parisavtalet. Så att det här är ju ett, det är väldigt positivt att fastighetsbranschen är med. Och taxonomin omfattar ju också de sektorer inom EU som tillsammans står för mer än 93,5% av de direkta utsläppen inom EU. Så att där finns det möjligheter att förflytta sig för klimatet.